typen som aldrig blir brun och som aldrig heller prövar något särskilt på att bli det. Är du ansett som en kärlek kujon, för det är du stort sett inte gidder att bada. Har du problem med omgås överdriven positiva folk? Du verkar alene. Vi är många som har det så. Är du den typen som liker att sitta inne och pimpa när sola skinner? Är du av typen som är svag för sport men bara på skärmen och bara när vi vinner? Då har du problemer ifall att pianet gärna får.